Redan som tonåringar tog de efter sina fäder och satsade på dansbandsmusiken. Och nu, 22 år senare, efter 15 album, 4 melodifestivalbidrag, 2 grammisar och otaliga svensktoppshittar, är de ett av Sveriges absolut största dansband. Mina damer och herrar, ikväll är de här, de fantastiska killarna i Arvingarna! Jag vill aldrig vara utan dig. Du är det bästa som har hänt i hela livet. Och mera kan man inte önska sig. Jag vill att du ska veta att jag älskar dig. Sista dansen, klockan närmade sig 2. Jag var för trött för att ta chansen och att fråga någon låt. Sist i kön i garderoben tog jag och tänkte för mig själv. Hur många är det som står där och väntar? Smakprov från flera av deras melodier. Välkommen Kasper, Lasseman, Kim och så sist kommer Tommy från trumman. Välkomna! Tackar! Tack så mycket. Nu har ni gjort mycket bra låtar. Ja, det har blivit en del faktiskt. Ja. Jag har ju läst på ännu. Det går ju att rabbla upp hit efter hit efter hit. Va? Ja, men vi har hållit på ganska länge också. Ja, det var det jag ville komma fram till. Alltså det är 20 år som professionella musikanter. Ja. 21 år startar ni. Ja, 20 år som 22 professionell. Till och med. Ja. 22 år som startar. Känns inte det konstigt? Jo. Jo. Eller hur? Ja.
Jag menar, det är ju unga. Ja, men ibland så känner man ju sig som, alltså det känns ju ut som att man har hållit på mer än 10 år. Alltså man känner att man blir bara 1 år äldre på pappret hela tiden, men man är lika ung och glad och god liksom och älskar att spela. Lite känns det nog att man har blivit. Ja, du har lite ont i axeln. Det är basen är så tung. Det startade alltså med, nu ska vi se, Tommy. Det startade med er två. Ja, eller hur? Precis. Ja. Vi hade ett hårdrocksband från början. Som hette? Icewind. Icewind. Mm. På ett hårdrocksband på 2 personer? Nej, vi var fler. Jag tänkte väl. Ja. Hur lät det? Ja, det lät som du brukar göra på fritidsgårdarna. Ja. Lite garageaktigt. Lite garageaktigt? Ja. Ja. Det blev inga hittar där liksom? Nej, det var inte så jättemycket hits. Ja. Och så sen så blev ni 4,91 då? Jag vet, 89. 89, alltså, det var så. Men ni blev professionella 91. Ja, precis. Ja. Jag vet, när du fick frågan om att du skulle vara med Kim, kommer du ihåg vad du sa då? Jag trodde inte att det skulle bli så roligt till en början. Jag har läst någonstans att du sa så här, det var görlöjligt. Ja, det sa jag säkert. Det var nog så. Kommer du ihåg varför? Ja, men jag var ju också lite hårdrockare på den tiden och kände väl att dansband var inte det fräckaste man kunde göra när man var 17 år. Nej, då. Det hade lite med din ålder att göra. Ja, kanske. Ja. Men ni är ju annorlunda mot, om man jämför med alla andra dansband. Ni sjunger ju så bra alla 4. Alla. Ja, vi försöker i alla fall. Ja, och det, sen kanske det är styrkan att det är just vi 4 som sjunger lite granna. Ja. Vi har delat upp våra låtar. Någon, Kasper har haft några på Svensktoppen, Kim har haft någon på Svensktoppen, Tom har haft någon på Svensktoppen och jag har haft några på Svensktoppen. Ja. Alltid liksom, det är alltid någon som gillar någon och någon som... Ja. Men får jag fråga så? När jag jobbar ihop så länge så måste ju känna varandra innan och utan. Ja, det hoppas jag att vi har. Det hoppas jag att ni får reda på något efterhand. Va? Ja, det är därför vi håller ihop fortfarande. Får jag bara fråga, vem av er 4 har hand om, alltså liksom chef över stämsången? Lasse, man. Ja. Det är du som bestämmer. Ja, ja, tar ut och du tar bestämmer. Alltså, okay. Okay. Vem är chef för bussen? Ja, det har jag varit. Men försöker du lämna ifrån dig? Ja, men håller inte du på att bygga om den nu? Jo, faktiskt. Vi har köpt en ny turnébuss och jag håller på att inreda den lite grann. Vem sköter ekonomin? Det är jag. Det är du? Ja. Det är ordning för dig. Och vad gör du då, höll jag på att säga? vad sköter du? Hemsidan. Och lite webbgrejer. Ja. Då får jag vända på det, alltihopa? Ja. Då får man fråga så här. Mm. I och med att ni känner varandra så väl. Lasseman, du som sköter då stämsången och allt sånt där. Vem skulle du aldrig lämna över stämsången till? Kasper. Mm? Ja. Okej. Okay. Det känns bra att den kör. Vem skulle du aldrig, Kasper, lämna över bussansvaret för? Vi säger så. Till Tommy. Till Tommy, varför det? Det har du ju gjort precis. Jag är lite orolig. Är han mest slarvig i bussen eller? Nej. Utan det är väl snarare så att Tommy är väl kanske den som har tummen lite grann inåt handen så här. Okay. När det gäller att meka och grejer och så. Vem skulle du aldrig lämna över ekonomin till? Det är Larsson, han får inte ens ha hand om sin privatekonomi. Och vem skulle du aldrig lämna över datagrejerna till? Ja, det är ju Kasper då. Ja. Kasper igen. Vet ni vad, det är jättekul att ni är här och vi ska göra lite mer saker med. Ni vet inte riktigt vad som ska hända ikväll. Men ni stannar kvar, eller hur? Och det ska bli mer musik. Ja, vi tror att vi kommer stanna kvar. Ja, det är bra. Jag är jätteglad för detta. För vi ska ta en kort paus här från studion. Då vill jag bara passa på att ni kan passa på att ringa på kontanttolvan. 250 000 kronor, det finns massa olika summor som ni kan vinna. Alla med låt kan ringa och 099 315 80. Gör detta under pausen så ses vi alldeles strax.